Är det Jerry Grindstone, sheriffen, som blir skinnad? La fan, sheriffo. Ni får låra tid att lära oss igen. Cucaracha är helt otrolig. Man kan tro att han vet motståndars tankar. Spelar poker fredag den 13, det betyder otur. Men inte kan ni sluta nu. Tåren kan ju vända. Ta den här lilla hartan. Den bringar mucho lycka. Spegeln. Rota rätt, Jorifo. Nu är jag upp. Jag måste ha vaknat på fel sida. Ja, det var sunt. Jag tänkte just föreslå en kvittalartubel. Jättechans, sheriffo. Jag tar sheriffens plats om ni tillåter. Okej då, amigo. Ta den här amuletten. Den kan ni behöva. Tack, men jag räds varken fredag den 13 eller trasiga speglar. Och den olycksalige. Jag korsar fingrarna för er, cowboy. Ja, det är dags. Fyrtal i S, jag vinner. Om ni får tillbaka era dollar, sheriff, så bjuder ni väl gärna Bill Sparrow på en öl, västerns ärligaste guldgrävare. Det är ett sheriff, ni är kvitt. Karamba, inte så fort. Jag har aldrig förlorat två nickel på kortspel kring oss. Nu går vi till den privata salongen. Hur blir det med min öl? Får du förhåll på den flaskan? Jag slår vad om att han går med en katttass. Adios, señores. Adios, amigo. Hoppla! Kalla mig för puttefnask. Var tog Cucaracha vägen? Ingen idé att ni jäktar. Han kommer inte långt. Nu man pratar Cucaracha vida omkring. Framåt! Spåret är hett! Där rider de, men jag ska hämnas. Gränsen! Sablar, han glider sina fingrarna. Var på en vakt, sheriff. Förr eller senare kommer han tillbaka för att hämnas. Stora hövding. Stora hövding. Stora hövding. Stora hatten bara här med många gåvor till dig och dina krigare. Hungriga björn komma. Stora hövding. Bleka gringos i Rattesläck Valley har stulit nästan alla mina varor. Här kan ni se några provor. Enorma mängder väntar på oss i deras lager. Oh. Vi delar lika. Om du hjälper mig, ta dem tillbaka till mig. Stora hatten vara generös. Hungriga björnen talar med sina tappra. Min lift lyckades. Jag ska bli stadens herre. Krig mot blekansikterna som har plundrat stora hatten, blåfötternas vän. Skicka röksignaler till våra gröna och gulfotade bröder mot att strida med oss. Bra talat. Talat bra. Segern ska bli vår. Leve hungriga björnen. Leve fjärdehundarna. Stora hatten har rätt. Kriga, kriga. Nej, jag känner på mig att det är någonting lurt på gång, sheriff. Ja, tror du det? Vi måste slå larm och sen ta och organisera stadens försvar. Det räcker att bygga barrikader på norr- och sydsidan.
Nu kan de allt få komma. De där hänga blåfötterna har kommit till Golf och Gulch, 4 kilometer härifrån. Inte är det av en slump som de dyker upp. Ah, Lucky Luke, jag förvarnar kavalleriet. Telegram till de federala styrkorna. Genom att hugga ner blekansiktenas totempålar jagar vi bort de onda andra som skyddar dem. Skicka genast detta, det är bråttom. Vem jag? Skicka genast det iväg det. Till befälhavaren på fortet, Turbul, Rattles, Snack Valley, hotas av de blå fötterna, skicka genast hjälp, invänta svar, sheriff Greenstone. Nå, no, inget svar. För en gång skulle skicka meddelen så bryts linjen. Där har vi rättat, Snäck. Nu går vi till attacken. Vi ska ta dem i överraskning. Stora hatten har rätt. Hungriga björnen väntar inte på de andra stammarna. Alarm! Va? Oh, jag kommer. Oh, oh! 7 års olycka. Blåfötterna kommer till era poster! Jag kommer! Ner med blekansikterna! Deras skalper ska pryda mina krigares tippis! Framåt! Spegel till 14 års olycka. Nu är stunden inne. De tar till flykten. Vi vann det första slaget. Mother mia. Mina tappra män föll offer. Hemska trollkonster, men vi ska hämnas på blekansikterna. What? De gick så bra. En tunnel! Caramba, det vi behöver. En underjordisk gång som leder oss till själva hjärtat av Rattlesnack Valley. Stora hatten gör mullvadar av mina tappra män. Arbetet går neråt, stora hövding. Marken är fuktig. I denna takten vi vara klara vid midnatten. I denna gång lär luckan mot oss. Nu gör vi oss av. Strax vid midnatt och invaderar vi fiendens högkvarter. Allt var lugnt. Inte en katte. Caramba! Vi måste ha grävt in i fängelset. Jag räknar fel. Det är ingen idé att hänga med hövdinglappen. Jag har svurit ta Rattlesnack Valley och det ska jag göra. Och hur ska stora hatten göra? Jag tar till alla de tänkbara medlen. Titta bara. Adios, mustachos. Det borde jag tänkt på tidigare. 1000 tunnlar. Kan inte gå mot en bra maskören. Stora hatten vara lustig som gamla vargen vara. Jag tar mig inkognito in i staden. Jag saboterar deras försvar och ger er tecken. Och då är det dags för den stora attacken. Och nu fattas bara peruken. Visa mig nu alla skalperna. Har stort urval. Stora hatten följa. Och var beredd att gå upp till anfall på min signal.
Mina tappra män ska hålla tomahawken vässad och bågen spänd. Vem där? Skåna mig, unga man. Och släpp in en stackars kvinna som plundrats av skumma dumma banditos. Passera. Gracias. Underligt, har inte jag sett den här flamman förut? Stig in! Bianca, min moffa, städerska. Jag kommer för att söka arbete i er stad, senor. Städerska, i rättan tid. Sätt igång och visa mig vad ni kan. Ja, sheriff, ni kommer att bli mycket nöjd. Och med min hatt. Sluta kvinna. Det är ett lyckospindel. Letter. Inga dokument. Los documentos. Muy interesante. Barricado. Tre vaktposter. Vaktavlösning klockan tre. Tre vaktposter. Det är ju ingenting. Perfekto. Vi går till anfall vid norra barrikaden. Señores och señoritas, korvar och fajitas. Kalla drycker, varma korvar. Hallå, señora. Vilken tur. Jag är törstig. Och en korv till mig och en till hunden. Kusten är klar. Nu kan vi börja attacken norrifrån. Så koden, alarmsignalen, två stora moln och en liten moln. Två stora moln och en liten. Två stora, ett litet. Vad säger Gamögat? De blåfötternas vän hälsar till den stora hövdingen. Intag staden via den norra delen klockan 12. Må mina män förbereda vapen. Hämnd vara nära. Konstigt. De låg fötterna håller sig lugna. Ta i tre. Ja, upp med händerna och hit med vapnen. Pedro Cucaracha, det borde jag förstått. Sheriffo, nu du gör som jag säger. Hjälp Lucky Luke att binda fast sig i repen som ni ser där bakom er. Så ska jag ta av mig denna urlöliga dumma kostymo. Vi möts igen, sheriffo. Lite tålamod, senor. Om en timme invaderar de blåfötterna staden norrifrån. Medan vi väntar hinner jag röka denna utsökta cigarro. De norra barrikaderna har gett upp det saktas försvar. Mina bästa cigarrer, bandit! Härifrån kan vi nu alla beskåda ert grandiosa nederlag. Lugn, senoret. Stunden är inne. Men, det är ju bluffmakaren Cucaracha. Vad är det som pågår där inne? Och vad är Cucaracha? I säkert förvar, sheriff. Tack, grabbar. Och nu fort till barrikaden på norra sidan. Vänta på mig! Sablar. Och till mig lämnar den här gamla vraket. Blåkrigare, visa nu ert mod. Jag vara första man in i fiendelandet. Oj, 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 oj. Store hövding har var underliga stridsro. Oj, oj. Kom igen, era banditer.
liten, svår att träffa. Snyggt jobbat, Bill. Rött, rött! Vilken kalabalik. Då så, Luke. Låt höra en rapport. Faran är över, sheriff. Ingen skadad i våra styrkor. Vi har tagit en fånge. Han får hålla Kukaracha sällskap som redan väntar på sin rättegång. Jag ska lära dig spela poker. Nu har vi väntat i 15 dagar på Fort Trumbulls styrkor. Måste jävlen ta dem! En halv månad har vi väntat på de gröna fötterna. Må den stora anden ta dem. Vi belägrar staden. Hungern ska ta dem till slut. Vi får dra åt svångremmen, Jolly. Ah, det är förfärligt, sheriffen. Jag slår igen butiken. Tänk att det finns girigburkar som hamstrar och så säljer de till överpris. Nej, adjö, sheriffen. Jag återvänder hem, ja. Jag visste inte att han gillar musik. Dags att ta en närmare titt på den här affären. Han gillar verkligen musik. Åh, lycka, folket tömmer sina sista reserver. Den här situationen är ohållbar. I gryningen lämnar jag stan och ger mig ut på jakt efter mat. Ah, bisonspår, alldeles färska. Flera ton biffstek. Synd att blåfötterna blockerar vägen. Prärien är uttorkad. Lika bra att ta en chans. Ja! Röksignalen är borta. Men de stavar slarvigt. Analfabet. Där det står i stora loggor. Samling på berget och skydd för elden! Oh! Varning för blåfötterna! Dammoln vid horisonten! Det är ju bisonoxen! Oxar. Bravo, Lucky Luke! Varghuvud, hövding för gröna fötterna. Getskinnet, hövding för gula fötterna. Ansluter sig härmed till blåfötternas krigsförklaring. Mina bröder tog tid på sig. Stridsyxan allt för väl nedgrävd. De letar mycket länge. Getskinnet talar endast stammens språk. Han förklarar med tecken. Varghuvud ska simultant tolka nu. Död åt dessa illrar. Vi ska ta deras skalper. Deras kadaver må gamarna få. Vi anfaller norrifrån. Va, ni vara galen, vi anfaller söderifrån. Vi kommer att slå till från båda hållen samtidigt. Stopp på dem! De är för många! Blå rockar! Vi förlorade! Blå rockarna! Vi är räddade! De fick mitt telegram! Yippie! Jag står inte ut! Kavalleriet alltid dyker upp i sista minuten! Vit flagga! Eldupphör! Hungriga björnen tappat många fjädrar och... Gratulerar, sheriff. Ni lyckades hålla ut tills dess att vi kom. Låt oss erbjuda hungriga björnen en fredspipa. Parfumerat gräs. Hemsk lukt. Några nyper krut i tobaken, det slår aldrig fel! Kukaracha kan äta hunden långt, Jolly.
Ge dig, Cucaracha! Du kommer inte undan! Men den där farten har en snart slut på ammunition. Perfekt, nu är han avväpnad. Apport Jolly! Bravo Jolly Jumper, du är bättre på att jaga bovar än kaniner. Vi lagar väl till honom på mexikanskt vis. Oslagbar den är cowboy. Här är banditen som startade allt, sheriff. Gratulerar, Luke. Segern är fullständig. Och du med. Hjärtliga gratulationer. Mitt herrskap, jag höjer mitt glas för våra vänner Lucky Luke och sheriff Jerry Grindstone. Passmod, tapperhet, oförskräckthet, järvhet, styrka, fasthet och stora hjältemod. Herregud! Men sheriff, hur är det fatt? Vi trätar runt bordet. Lugn här, sheriff. Jolly och jag brukar aldrig stanna länge. Adios, amigos! Men